Nu är det någon som? Ja, efter tre minuter tar Härnösand ledningen med 0-1. Målskytt nummer 3, Alexandra Lindberg. Extra noggrann nu, tjejer, var med! Ja, ja, ja. Yeah.
Lirar! Lirar! Stå på linjen, säger jag. Håll ihop laget! Thank you.
klass där, tjejer. Lina där, tjejer. Lina, får en. Kommer Hanna. Yeah.
Come on.
alla fall Sara Nilsson nummer 3 i Kramfors från nu som fick varningen. Det är lugnt, kom igen.
sin ledning till 03, målskytt nummer 10, Emma Westling. Yeah.
Yeah.
Snacka tjejer! Ner med dig Sara! Hjälp dig upp! Alina! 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 Ja, det är lugnt här fan. Bra att du där. Långt ja. Kör hela vägen. Ytar hela vägen. Över den här vattenflaskan första. Kliv upp! Kom igen! Kliv upp! Bra! Thank you.
57 minuten. Ökar Härnösand på till 04, målskytt nummer 12, Linnea Bengtsson. Thank you.
får lira tills jag blåser, tjejer. Ja, vi är med!
Vamos!
Esto es como a favor.
Vi får höra på det.